här, ska vi se. Grattis, grattis, Mariana. Nej, jag förstår, det kommer ställa här. Deltävling 4 är avgjord här i Malmö och vidare till final är Agnes och Malena. Grattis! Jag är så chockad, jag tror fortfarande man har tagit fel. Jag tror inte. Nej, jag försäkrar dig, det här är Agnes, rätt. Agnes, självklart. Nej, men vad fan, jag tänkte det från första början, den är jättehäftig den. Men du? Nej, men jag, det är ett skämt, men jag liksom. Nej, jag är... absolut. Oj. Ska vi bara, jag seger skrik, bara skrik av oss. Ja, härligt, spricka hjulet lite. Nej, men det här var helt liksom, du hade inte väntat det alls. Nej, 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 Agnes var förväntad, men jag kommer vara en sån här jävla operatanskräll nu säkert i tiden. Nej, jag är jätteglad. Ja. Jag är jättelycklig. Och Agnes? Ja, jag blir helt svettig. Ja, berätta, vad tror du gjorde som att det var Malena som gick vidare? Nej, men jag såg det för första gången igår, uppträdandet, och det är ju så himla mäktigt och det är något annorlunda och det är något liksom nytt. Och sen också att det är ju ingen nästan som kan sjunga som hon gör, det är ju helt otroligt. Så man blir sån här... Inte spelat allting. Nej, jag skojar. Och Malena, vad tror du gjorde att Agnes gick vidare? Agnes, du är ju den vackraste, underbaraste och du sjunger skit. Det har jag tyckt ända sedan jag såg dig idag. Du sjunger skiten av vem som helst. Och ser hon ju, alltså alla... Det är Agnes, har vi hört här vann i 3 dagar. Agnes! På alla dialekter som finns i Sverige. Men det var ju så självklart. Ja. Självklart stjärna. Okej. Okay. Absolut. Ja. Och ni är så här svettat. För Agnes, du har ju varit lite så dålig i halsen. Ja, det har varit faktiskt lite jobbigt om jag får våga säga det nu i efterhand. Och där var det. Ja, där är kamerorna. Ja. Så det har ju varit jättestort och det har varit en nervositet liksom. Du sjöng med halsduk på genrepet. Ja, det har varit så jävla kallt här så jag fick värma mig. Men nu i slutet, jag bara, shit, jag har 3 minuter på mig. Jag ska sjunga så bara gott jag någonsin kan. Och så får man hoppas att... För det bästa. Ja, och det gick ju bra liksom. Ja. Jag träffade din man här, ja, han svimmar, han Svante. Han gråter och han har precis kysst Fredrik Kempes skor. Nej, men... Jag tror att han har fattat lite. Han har inte sovit på 3 dagar, min man. Till min man. Jag börjar gråta. Så jag måste sova. Vill du säga något till din man? Och hem och sov. Nej, vänta på mig. Jag ska också sova. Vi har inte sovit på 3 dagar. Vi har våra barn med oss också. Greta och Beata. Hoppas ni har gått och lagt er. Det har de inte. De har fått lördagsskor just när de är fulla på socker. Ja. High on sugar. Ja, baby, härligt. Yes. Så är du en fine. Gick vidare till andra chansen och till internationella juryn. Ja. Nu hänger inte jag med på alla... Vad betyder internationella? Vad händer då? De väljer ut en låt i varje deltävling som går vidare till internationella juryn som de sen kommer rösta på en då som kommer till final. Okej, jag förstår. Ja. Jag tror Sarah har jättestora chanser. För varenda genrep när hon har sjungt så har man ju fått... Nej, men och sen, jag har ryst varenda gång och jag ryser nästan aldrig när jag lyssnar på musik. Nej. Eller lyssnar på sånger. Så att... jag var så chockad för det var så självklart att hon skulle ta Globenplatsen. Så jag tror fortfarande inte på att det är jag. Jag tror att det är hon fortfarande, faktiskt. Nej, men det är du, Malena. Jag svär. Nej, herregud. Men hur ska man fira det här idag? Jag vet inte. Hur ska du fira? Ska du skrika? Jag har varit så seriös nu i flera dagar så nu ska jag bara ha så jävla kul och träffa min familj som är här någonstans och mina vänner och de underbara dansarna. Så jag ska bara festa och ha kul. Mm. Vilken låt vill du höra på dansgolvet ikväll? Love, love, love. Love, love, love. Det är kärlek, kärlek, kärlek på golvet hela natten. Ja. Vilken låt kommer du dansa till? Men jag vill ju höra din låt såklart. Den är helt underbar. Ja, och sen vill jag höra min låt också. Nej, ja, fantastiskt. Till de orden ska vi faktiskt ge oss ut på dansgolvet och dansa snart. Och vi tackar er som tittat. Och nu ska Malena och Agnes gå till pressen.